Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalendersammanfattning. Det här är alltså alla adventskalendrar som jag öppnade under 2024. Som ni vet har det varit en ganska stor förändring i år, där jag inte bara har dragit ner adventskalendrarna lite utan ganska mycket. Förra året öppnade vi ungefär, jag kommer inte ihåg nu, 130 stycken. I år har vi öppnat ungefär 60. Och det är ju en väldigt stor skillnad, men som ni ser när jag har alla runt mig så är det ju fruktansvärda mängder ändå. Jag ber om ursäkt om det ekar lite grann, men jag var tvungen att sätta liksom fram alla de här på min soffa här nere i källaren och det ekar lite här nu. So I'm sorry about that. Vi ska alltså sammanfatta the good, the bad, det snyggaste, det bästa ifrån hela den här adventskalendersäsongen. Jag har ju dragit ner adventskalendrarna väldigt, väldigt mycket på grund av min mentala hälsa. Att jobba den mängden som jag har gjort i väldigt många år är inte hälsosamt för någon. Och jag har ändå haft en av de mest intensiva höstarna som jag någonsin har haft, och jag mår inte jättebra på grund av det. Men jag mår väldigt bra på grund av att jag har tagit beslutet att öppna färre adventskalendrar på den här kanalen. Förutom mina vanliga YouTube-videor så har jag ju också öppnat massor av kalendrar live, både på YouTube, TikTok, Instagram. Vi har kört racet och det har inte blivit så många som jag ville att det skulle vara. Ganska tidigt så var jag tvungen att säga stopp, stopp, det går ingenting mer. Så ganska många kalendrar som jag hade tänkt att öppna blev aldrig öppnade. Jag har nu avslutat alla tävlingar, dragit alla vinnare. Jag har, när jag spelar in den här, ännu inte skickat iväg alla vinster för allting. Men när ni ser den här videon så tror jag att alla paket har gått iväg. Jag hoppas att alla hinner få dem typ runt första advent i alla fall. Sen vill jag också säga det att det här har ju varit en otroligt rolig säsong, för vi har ju bara fokuserat på de kalendrarna som ni har varit mest intresserade utav. Och jag har som vanligt en liten fusklapp på min telefon där jag pratar om saker, och en vanlig fråga som jag alltid får är hur mycket har jag spenderat så totalt i år. Och ni vet att jag får en del kalendrar från företag, jag får också en del vinster, men de allra flesta vinster och kalendrar köper jag fortfarande själv. Och vad ska man säga, procentuellt så har jag fått fler än jag har köpt i år, men jag har ändå lyckats spendera. Och ta mig inte exakt på kronan, även om jag har räknat ihop på kronan, för att jag kan ju såklart ha räknat, du vet, glömt något, råkat räkna någonting två gånger och så vidare. Men jag har suttit i några timmar och räknat ihop. Och jag har spenderat 62 521 kronor i år. Förra året så spenderade jag lite mer än det dubbla, vilket är sinnessjukt. Jag har öppnat ungefär 60. Några av livesen som jag har öppnat har jag inte sparat, och därför så kan det vara så att jag har, ni ser, älskar att jag har en sammetsklänning och så har jag mjukisbyxorna under, jag gömmer dem. Nej men så att jag, vi säger 60. Och jag har ju då lite kategorier som vi brukar gå efter. Jag har tagit bort en kategori i år och det är nykomlingen. Jag måste bara ta bort en necessär här bakom mig. Vad är det för något? LH. Den sätter vi här istället, för jag måste sätta upp mitt ben. Jag har tagit bort kategorin årets nykomling i år, och det är helt enkelt för att jag har inte öppnat så mycket kalendrar om någon som är helt ny, där företaget inte har haft några kalendrar tidigare. Så jag skippade helt enkelt hela den kategorin. Annars börjar vi från start precis som vanligt, och vi börjar med det som jag tycker är allra roligast. Och det är nämligen min personliga favorit. Det här är alltså min personliga favorit. Hade jag haft en adventskalender efter mina preferenser och vad jag tycker är kul och vad jag tycker är bra. Och jag har faktiskt tre stycken kalendrar på den i år, och de är tre ganska annorlunda. Först och främst så har vi Space NK som gömmer sig här uppe. Det är tredje eller fjärde året i rad där Space NK vinner årets favorit adventskalender. Personlig favorit hos mig. Jättedyr adventskalender, dyrare än vanligt på grund av att den svenska kronan är svag, det starka, och pundet är då starkt utifrån det, så den är liksom lite dyrare än vanligt. Otrolig mix, otroliga produkter, otroligt utseende. Det är verkligen en 10 av 10 kalender för mig, och jag har ingenting att klaga på förutom då att den är ganska dyr. Jag vill också säga det att Space NK hade en parfymkalender i år. Jag köpte den, jag har haft den här hemma, jag har behållit allting i den, men jag har inte öppnat den på kanalen, för den kom så pass sent. Jag kan säga det att kalendern från Space NK med bara parfym, som den parfymnörden jag är,
otrolig kalender också. Den får en liten honorable mention. Den andra i den här kategorin som jag tycker sticker ut otroligt, den står här borta. Jag vet inte om ni ser den, kanske lite här på rosa sidan. Det är nämligen Coco Panda. Coco Panda har haft kalender, jag tror kanske 3 år, jag vet inte riktigt. Och de har haft en helt okej kalender som har varit prislappet, men den var otrolig i år. Och jag kan säga att den finns mer på flera kalendrar som jag kommer motivera senare. Men otrolig mix, otrolig chock, otroligt fin låda. Alltså otroligt, otroligt, otroligt. Och jag tyckte så mycket om Coco Panda. Den var också i det dyrare spektrat, absolut, men inte lika dyr som Space NK. Det var ganska mycket hårprodukter om man inte gillar det. Men jag älskade Coco Panda och jag var verkligen... Jag tror att ni kände det allihopa när vi såg den videon. Att jag var verkligen chockad över hur mycket jag tyckte om den. Och sen kommer då den delen där jag måste flagga lite för reklam. För jag är ju numera, för er som inte vet det, delägare. Jag har köpt en liten, liten, och då pratar jag, kan inte betona det nog, så här liten, liten tårtbit utav sminkmärket Gloss Gods. Och det spelar ingen roll, jag vet, alltså det spelar ju roll, för att ni vet ju att jag älskar Gloss Gods, så nu är jag ju mer investerad än någonsin i företaget. Men det är ett svenskt märke och jag liksom tar inte med den här på någon kategori bara för att jag så måste eller något sånt, utan jag tycker bara att den var inte bara extremt, extremt gullig i år, utan den var också precis up my alley. Fullt med smink. Jag vill också säga att jag hade absolut en åsikt om hur den skulle vara. Alltså jag fick ha en åsikt typ så här vad jag tyckte skulle vara i den och sånt, som Marielle som äger Gloss Gods då verkligen tog åt sig. Så det är inget konstigt, jag fick ju ha en åsikt liksom. Absolut fantastisk kalender ifrån Gloss Gods. Det är mina 3 personliga favoriter från i år. Jag kunde verkligen inte välja en utav dem. Det är också 3 väldigt olika kalendrar. Det här var en kategori som jag tyckte var ganska svår, för att dialogen angående adventskalender har varit ganska negativt. Det är mycket typ så här: man behöver inte, gör inte och ska inte. Och jag vill verkligen säga det, att ingen behöver en dyr kalender. Det här är inget måste, det här är inget livsviktigt, det är inte ens speciellt viktigt. Det är bara en rolig grej, och hela grejen att jag gör det här är ju för att ni ska kunna spendera era väldigt hårt ihoptjänade pengar på någonting bra och inte på någonting dåligt. Så den här kategorin är ju alltså årets snackis. Det finns en del saker som har varit snack både negativt och positivt, och vi kommer prata några om några av dem, för att resten av kategorierna är ju sånt som jag har valt utifrån era åsikter. Och här har vi ju då ett positivt snackis, har ju varit Meds. Den ligger här bak. Jag vet inte, jag tror inte ni ser den, men det är en jättestor rosa necessär i år. Otroligt mycket snack, och den sålde slut på absolut nolltid. De flesta bra kalendrarna gör ju det, men jag är faktiskt chockad över hur fort den sålde slut. Och det var så mycket snack om hur bra Meds adventskalender var i år. Så det måste jag ändå säga var årets snackis. Om man pratar om årets snackis, det brukar jag se som en positiv kategori. Men om man pratar om årets snackis som en negativ kategori, så är det tyvärr lilla Kaja som står här bakom mig. Det har varit väldigt mycket snack om Kajas kalender i år. Det är alltid mycket snack om Kaja, det är alltid mycket snack om Kajas adventskalender. Men det var väldigt mycket negativt snack om den. Och jag tycker att vi väver ihop nästa kategori. Och det är nämligen den mest negativa kategorin, eller nästan mest negativa från mitt håll. Och det är årets besvikelse. Och det är tyvärr, här är lilla Kix i luringen. Ja, vi ska inte ens snacka om Kix Premium, hörni. Den ska vi prata om en liten stund. Men det här är inte Kix Premium, det här är... Vi ska prata om årets besvikelse, och det är Kaja Cosmetics. Varför är det här en så besvikelse? Det här är en otroligt vacker kalender, och det kommer jag också prata om väldigt snart. Det är en otroligt vacker kalender, och den är fin och så. Någonting, jag älskade Kajas kalender förra året. Jag har alltid tyckt att Kajas kalender har varit bra, oavsett vad folk har försökt att vrida mina ord år efter år, som att jag hatade dem första åren. Det är bara liar, liar, pants on fire. Men förra året, den här lilla hattboxen, ni vet, den vita, svarta, det är något utav inte bara det snyggaste utan också mest välkomponerade och imponerande adventskalendrar som jag har öppnat någonsin. I år är den inte så bra. Exakt vad det är med Kaja Cosmetics adventskalender som gör att den är dålig, eller i det här fallet då årets besvikelse, det är för att jag tror att vi hade extremt höga förväntningar efter det otroliga kalendret vi fick förra året. Det är inte på något vis en dålig adventskalender, faktiskt inte alls, det är en väldigt fin kalender.
Men det är väldigt mycket produkter i den som är ett frågetecken för mig, varför man lägger in i. Och det känns tyvärr lite som att okej, hälften av kalendern är sånt som de inte har fått sålt. Tyvärr så får man den viben. Det är kanske inte så, men viben är där nonetheless. De produkterna som också har tagits fram för kalendern exklusivt, till exempel lucka nummer 24, jag försöker att inte spoila för mycket i den här, känns också billiga, slarvigt gjorda och absolut inte inkluderande. Förra året körde de en light och ett medium alternativ, eller light, medium, dark kanske till och med, nu när jag tänker efter. Och det hade de inte behövt, eller det behövdes liksom inte i år, men den är verkligen nischad för en ljus publik, alltså för någon som är blek som mig. Och det är, nej men jag vet inte, det är någonting med Kajas kalender som gör att det är en besvikelse. Om någon kan sätta ord på det så lämna jättegärna en kommentar. Ni får gärna lämna en kommentar på alla kategorier om ni håller med, om ni tycker någon annan. Du vet, jag blir bara glad för allt engagemang. Men för mig så blir Kaja Cosmetics lilla besvikelsen. Och i ett mer positivt grej så går vi vidare till nästa lilla kategori. Och det är snyggast utseende. Och jag har faktiskt ställt dem här för att jag ska kunna både visa dem. Och det är ju två stycken kalendrar, det är framförallt Charlotte Tilbury. Innehållet ser så där fint så, men den här söta hjärtformade adventskalendern med de här luckorna är typ det finaste jag har sett i hela mitt liv. Och jag tycker också verkligen, och då menar jag alltså på en nivå, att Kajas adventskalender är så överdrivet mycket snyggare än alla kalendrar här inne, att jag har ingenting att klaga på, förutom att den tyvärr är lite billigt gjord, för produkterna fick knappt plats här i, så min är liksom lite sönder för jag fick inte ut den annars. Det gör ju mig jätteledsen, för nu är den här inte alls fin om jag vill spara den här. Jag kan liksom trycka in den lite så här, men det blir liksom inte, den är också lite så här banged up och lite så. Och jag tävlade ju ut 4 stycken adventskalendrar ifrån Kaja, och jag öppnade alla dem för att se så att, du vet, inte hade sprutat någon jävla, du vet, shampoo över hela och så. Och det var flera som var fula och banged up, men utseendemässigt så lite synd, för att Kaja och Charlotte Tilbury's adventskalendrar är de finaste i mitt tycke i år. Och då har vi väldigt mycket vackra, jag menar Lush som är här är otroligt glow, Edisa är otroliga, Space NK, Liberty London, Cult Beauty, mer Lush, alltså de är verkligen så himla vackra. Och när vi pratar necessärer så finns det ju många otroligt vackra necessärer. Så jag tycker ändå att Kaja och Charlotte Tilbury vinner årets snyggaste utseende. Gumman behövde ta en vaniljkåle paus, annars så pratar hon så att lungorna inte funkar och munnen är torr. Och för fanken vad gott, den var så iskall. Okej, låt oss fortsätta. Här är också slängt den här glossgadaren. Okej, vi har pratat snyggast utseende. Vi har också, nu ska vi prata tillbaka då, bara för att jag slängde iväg den. Bästa sminkkalendern i år, utan tvekan tycker jag är glossgods. Och då vill jag säga det på en nivå, jag är investerad i glossgods, jag älskar glossgods. Jag tjänar mer eller mindre inga pengar på att hjälpa er att välja den här adventskalendern. Dock så betalade glossgods för, vad ska man säga, platsen, eller vad man ska säga, på min kanal. Vilket jag, det gjorde de liksom, investerade eller inte, så köpte de sin plats. Och jag vill säga det att oavsett, i alla fall så är glossgods enligt mig roligast, roliga sminkinnehåll, bra variation, saker som många kan använda, absolut lite mer typ så här. Jag gillar lite färg och sånt, men den var inte överdrivet skrikig, jag gillar den jättemycket. 2 år i rad så har Elo Cosmetics vunnit, och Elo Cosmetics är jättefin i år, framförallt necessären är otrolig. Men jag älskar inte konceptet 4 pungar som det är i den här. Och jag älskar inte heller tyvärr att jag tyckte att de gick lite fegisrauten i år. Den var väldigt gjord för någon som kanske sminkar sig väldigt lite eller väldigt typ nedtonat. Vilket inte jag riktigt tycker clashar med Elo Cosmetics som ett märke. För mig, eller det clashar liksom, det matchar inget bra. Elo Cosmetics är för mig så bold och spännande och roligt, och jag tycker inte riktigt att de hittade market i år. Andra sminkkalender som jag haft är till exempel Makeup Mecca. Den är så billig så det går inte riktigt att jämföra, men jag kommer prata mer om den snart. Vi har Makeup Store som var helt otrolig, sålde slut på absolut ingen tid. Det finns många alternativ bra, men glossgods för mig är den enda sanna vinnaren när vi pratar årets sminkkalender. Och den är inte bara skitgullig, den här har inte jag sett förrän jag öppnade den. Alltså själva lilla pungen, den är otroligt gullig, innehållet otroligt.
värdet kanon. Bästa sminkkalendern i år utan tvekan. Det måste jag verkligen säga. Nästa kategori är en jättefavorit hos alla och det är bästa hudvårds... Nu höll jag på att säga kalendern. Bästa hudvårdsadventskalendern. Och vi har faktiskt färre än vad man tror i år som är renodlade hudvård. Alltså det, i hudvårdskalendern kan det vara, du vet, en sminkprodukt eller två eller en hårprodukt eller två. Men de är överdrivet mest hudvård. Vi har ju haft saker som Skin City finns inte kvar längre. Kix äger numera, eller Mata som äger Kix äger nu också Skin City. Så allt säljs på Kix, inte Skin City. Så de har ingen kalender längre. Vad har vi mer för renodlade som inte har vunnit, som är verkligen så... Fan, vi har inte många. Apoliva kanske vi kan räkna med. Gud, vi har inte många som är renodlade hudvård. Men oavsett så vinner ju för mig den stora från Glow ID. Otrolig förpackning, otroligt innehåll. Absolut ljuvligt pris versus värde. Fin mix, fin hudvård, populära grejer. Absolut älskade Glow IDs. De hade också en mindre och en mask. De hade den här lilla Express Delivery. Oj, oj, oj. Deliveryn också. Som är, det var liksom 24 stycken eller 25 stycken masker här i. Sjukt gulligt för övrigt. Så söta, alltså de är så fina. Men den stora, här borta på hörnet. Jag tror kanske inte att ni ser den, kanske pika fram. Den stora Glow ID vinner definitivt hudvårdskategorin. Och... den lilla, om man vill ha travel sizes, var också otroligt fin. Men jag gillar bara allting som hade med den stora Glow ID hudvårdsadventskalendern. Oh, vi har Hudoteket också. Och den övervägde jag, för den var också otrolig. Men det är någonting med Glow ID som ändå gör att jag älskar den mer. Vi fortsätter vidare på årets budgetkalender. Här finns det två stycken vinnare tycker jag, för de är ganska olika. Och jag har nämnt båda. Apoliva ser ni nog inte, han är uppe i hörnet. Apoliva är apotekets egna märke. Otrolig varje år, den är så fin, den är så välplanerad. Produkterna är jättebra, det är roliga produkter, det är bra mix. Jag gillar allting med Apolivas adventskalender. Och jag tycker verkligen att det är en otrolig prislapp. För det är en väldigt realistisk liksom kalender, du vet. Vad kostar den då? 699 kronor. Det är fortfarande 700 spänn, fett mycket pengar. Men det är... det är bara en så fin kalender på alla sätt och vis. Och Apoliva har varit up there i många år. Och de fortsätter att göra en bra varje år. Vill man köpa den varje år? Nej, det skulle jag inte säga. För att det är ganska mycket same same. Så stort sortiment har inte Apoliva. Men om du aldrig har köpt en Apoliva adventskalender, då tycker jag definitivt att du ska komma ihåg den till nästa år. Och den andra delen utav adventskalendern då inom budgetspektrat är just Makeup Mecca. Den står där uppe bredvid spisen K. Det är en... mörkgrön liten pung. Makeup Mecca är en do it yourself kalender. Med andra ord, alla produkter kommer i. Så ben, vän, mamma, vem du nu än är, att sätta ihop den åt dig. Eller bara shit the same, du vet, plocka ihop den själv. Och hoppas att du glömmer innehållet till december liksom. Superfin balanserad adventskalender. Också jätteglad. Makeup Mecca är en av de företagna som köpte sin plats. Och helt otrolig adventskalender på alla sätt och vis. Älskar sminket där. Den brukar kosta runt 500 spänn. 599 kanske. Och den är verkligen... så värd prisklassen. Alltså jag kan inte sluta dricka vaniljkola. Det är det godaste som finns. Men Makeup Mecca är i alla fall helt otrolig även i år. Och det brukar jag prata om på budgetalternativen. Så Apoliva och Makeup Mecca, ni har definitivt vunnit årets budgetkalender. Årets förbättring då, det är också en kalender som redan har varit uppe på tal. Och det är nämligen Coco Panda. Coco Panda har som sagt gjort kalendrar i några år. Och de har inte varit dåliga eller på något sätt stuckit ut. Men årets är... alltså jag behöll så mycket ifrån den kalendern. Och jag tror inte ni förstår hur lite jag själv behåller från de här kalendrarna. Det mesta ges och skänks och bara allt tillhör andra människor nu. Allt kommer till användning. Men Coco Pandas adventskalender hade otroligt mycket produkter som jag vill ha kvar. Och jag vill inte prata om produkterna specifikt. Ni får titta på den videon eftersom jag inte vill spoila innehållet per se. Men det är verkligen årets förbättring. Och de har hittat verkligen vad de ska göra. Sen är den lite dyr. Men väldigt många av favoriterna som vi pratar om är favoriter. Och jag tycker att det är värt det oavsett. Jag tror ingen kommer bli chockad över vad årets sämsta är. Och jag vill också poängtera att egentligen så är inte den här kalendern katastrof. Men jag har aldrig blivit så besviken tror jag. Förutom när jag öppnade
Barrezos för några år sedan och fick gamla produkter, så tror jag aldrig att jag har blivit så besviken på en adventskalender. Och det är tyvärr lilla Kix Premium. Den vanliga Kix i luringen, den rosa, jättefin, värt det, varenda krona, så håller slut på en sekund. Premiumen, va? Alltså, att den var den dyrare kalendern är för mig helt absurt. Alltså det var typ bara prover och sånt som jag får gåvor varje vecka som typ en vanlig konsument. Alltså det är helt absurt. Och jag trodde typ att jag överdrev när jag öppnade den kalendern och bara, den var nog inte så dåligt. Och när jag såg kommentarsfältet, ni var fler än jag som tyckte att den var dålig. Och den borde kanske också varit med i årets snackis, för att jag har luften har aldrig gått ur mig så mycket av en adventskalender i hela mitt liv. Jag älskar Kix, jag älskar deras adventskalender vanligtvis, och de brukar vara otroliga, men jag har aldrig varit så besviken på en kalender. Jag vet inte när jag var det sist. Jag kunde inte ens försöka vara glad i den videon. Det blev liksom bara gradvis mer kaos ju längre jag kom med den kalendern. Och det var verkligen ett missed mark. Och för mig känns det verkligen att de, den kändes framstressad, den kändes, hej Kix har blivit uppköpta, vi har inte haft tid eller ekonomi eller vad det nu är som ligger bakom det, så känns det bara slarvigt gjort. Vilket jag tycker är synd, för att den rosa var super fin. Jag vet inte ens om den här sålde slut, om jag ska vara ärlig. Premium, jag har inte hållit någon koll eftersom kalendrar har gett mig ick de sista veckorna. Så det är verkligen årets sämsta, och jag är verkligen, jag trodde aldrig, hade du sagt till mig för 3 år sedan att Kix skulle vara med på ett årets sämsta, då skulle jag ha skrattat i ditt ansikte. För jag har aldrig liksom varit mer säker på någonting än att de har bra kalendrar. Men Kix Premium i år, nej, it did not hit the mark. Och sista lilla kategorin är alltså årets bästa kontinuerligt bra adventskalendrar. Här har vi alltså en kategori där vi pratar lite förberedande inför nästa år. Jag har redan gjort det lite grann. Vad är kontinuerligt bra? Vad brukar alltid vara bra? Jag vill säga att Kix var i den här kategorin förra året, så snacka om att köra mig över liksom. Så mig kan ni inte lyssna på, den här kategorin är mer spekulation. Men jag har 2 säkra kort. Säkerligen fler som jag kan rekommendera, men jag har 2 väldigt säkra kort, och det är 1, Apoliva. Ständigt bra, har aldrig gjort oss besvikna. Bra pris, lätt att få tag i. Absolut älskar Apolivas adventskalender, och de har varit bra länge. Det andra säkra kortet är ju drottningarna utav mystery bags, GVP, hudvårdsgåvor och såklart adventskalendrar, nämligen Glow ID. Och Glow IDs adventskalender varit helt otroligt. Alltså de har varit helt otroliga i flera år. Det känns som att de alltid lyssnar på sina kunder, de alltid lyssnar på feedback, alltid bara gör det de ska, och det är alltid trots ett relativt litet utbud, för de är ju inte en e-handlare i storlek med Lyko eller Kix och så överraskar de oss alltid, och vi får nyheter och vi får saker som inte har släppts än. Och ja, jag kan verkligen med gott samvete säga Glow ID och Apoliva. Det finns många i den här högarna som jag generellt brukar kunna varmt rekommendera. Vi pratar Lush, vi pratar Lyko, vi pratar LH, vi pratar Bangerhead, Bangerhead borde verkligen varit med här. Vi pratar Sephora Favorites, vi pratar så mycket kalendrar. Och jag har verkligen så mycket tankar om kalendrar, men jag har försökt narrow it down lite grann, och jag hoppas att ni gillar den här sammanfattningen. Jag hoppas verkligen att ni har gillat adventskalendersäsongen 2024. Det här kan vara den sista säsongen jag har gjort. Jag har öppnat någonstans mellan 600 och 700 adventskalendrar på 7 år typ. Gumman är trött. Jag tycker adventskalendrar är väldigt, väldigt roligt, och jag vill gärna hjälpa i den här djungeln. Men det tar väldigt mycket mentalt på mig. Väldigt mycket för att jag själv har svårt att sätta en gräns. Alltså jag sa i år att jag skulle öppna 50-60. Jag har inte öppnat fler än vad jag sa att jag skulle göra. Men jag har väldigt svårt att inte känna mig ledsen och nedstämd och typ så här som att jag är dålig på mitt jobb, dålig som kreatör för att jag inte öppnar den mängden som jag brukar göra. Och jag vet inte hur jag ska kunna fortsätta jobba på min mentala hälsa
så att den blir toppen. Och samtidigt göra det här. Jag säger inte att det här är sista gången ni ser en adventskalender hos mig. Jag tror faktiskt inte ens det. Jag hoppas verkligen att jag får göra en adventskalender tillsammans med någon eller själv till nästa år. Jag tror inte att det kommer hända. Men det skulle kännas så himla bra inom mig, typ att sätta punkt för alla den här adventskalendertiden genom att få göra en själv. Kanske tar jag tag i det ordentligt nu efter jul och gör en helt själv. Hur man gör det, det vet jag inte. Jag vet hur man gör kartongen, men hur man gör resten, det vet jag inte. Så jag får helt enkelt se. Det här är ju så jävla roligt. Och jag är så glad för ert ständiga typ pepp och så. För det är ju i en klar majoritet som är bara trevliga och gosiga och pussiga. Och bara, jag älskar er så mycket. Men, I have to think about myself. Vi får helt enkelt se vad det tar. Men jag tror kanske inte att det är helt slut med det här. Men vi får se vad formatet blir till nästa år och hur vi gör det. I will keep you updated. Men ge mig några månader så gumman kan landa. Och sen tar vi nya tag inför 2025. Okej. Lämna alla era kommentarer nedanför. Om du inte prenumererar än, du har tittat massa kalendrar men inte tryckt på prenumerationsknappen, gör det, det gör mig jätteglad. Och tack snälla för att ni tittade på den här videon, att ni har tittat på hela det här årets adventskalendrar. Och så får vi helt enkelt se vad nästa års adventskalender tar oss.